it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and the million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry. Varsågod, Alexander Bard. Martin, du behöver aldrig släppa dina rötter i Lindesberg bara för att du tar ett stort steg ut i den stora världen. Egentligen är det du som är den resande året som verkar handla om självförtroende. Tänk att det har tagit så här långt tills att vi gör och sitter och bestämmer låtarna innan du äntligen hamnar i 2015 och fattar hur bra du kan vara. Det här är en vansinnigt svårsjungen låt. Det är del av några få till i världen som klarar av det. Du inte bara gör låten till egen, men när refrängen drar igång sitter den som ett smäck. Det är inte många sångare i världen som klarar av det här idag, men du är en av dem. Ja. Det här fick du som glänsarlåt för att vi visste att du skulle klara av det här. Och du behövde en låt att bita lite som tar fram din stora röst. Och jag gillar att det blir lite country, för du får en countrykänsla i låten. Och det gillar jag. Det passar väldigt bra där. Vi har ju varit ganska duktiga på att ge alla andra idoler epitet. Så ni får ett av mig. Jag kommer kalla er för prins Martin. Och jag ska förklara varför. Jag fick en enorm känsla utav liksom irländska vyer. Massa riddare och massa torn och massa prinsessor. Herregud, som är ledsna. Och så kommer du in där svävande och räddar det här prins Martin. Och det tycker jag är jättefint. Jag vet inte vad Anders går på. Och det jag vill komma fram till är så här. Att du och Adela har två stycken saker gemensamt. Ni har fire i håret och ni har fire i rösten. Och du levererar helt otroligt för det. Tack.